Hej, mitt namn är Ibrahim Baylan. Jag är Socialdemokraternas partisekreterare. Idag startar vi igång den största samtalskampanjen i Sveriges politiska historia. Vårt mål är att föra 1 miljon samtal över landet med väljare. Vi ska göra det genom att vi är många som är med och gör en insats och pratar om det möjligheternas land som vi vill att Sverige ska vara. Ett land som präglas av trygghet, av jobb. Och det ska ställas mot det Sverige som idag håller på att tona fram. Med ökad utslagning och ökade klyftor. Vi vill byta färdväg för Sverige. Och vår möjlighet att göra det den 19 september i år. Ska vi kunna klara av det så krävs det att vi är många som är med och jobbar. Vi som är aktiva i Socialdemokraterna och medlemmar i Socialdemokraterna. Vi är ungefär 100 000 idag. Vi kommer att göra vårt yttersta för att se till att byta politik och regering i landet. Men det kommer inte att räcka. Det krävs också att det är många fler som är beredda att göra en insats. Det är vår stora styrka, det är att vi är många. Så vill du som jag byta färdväg och byta regering i landet, så var med och gör en insats. Du får själv bestämma på vilket sätt och vilken insats du vill göra. Men se till att vara med du också.